har ny fötter jag jobbar som arbetsledare på Sundström. Jag är Leander Sundström och jobbar som ansvarig arbetsledare på Sundströms. Olen Juha Korpela, toimin työjohtajana Sundströmille. Jag har mycket projektledning och dokumentering, planerar arbeten, hur vi ska göra dem, när vi ska göra dem och ställer material. Jag ansvarar för planering och uppföljning och styrning av arbetet och för säkerheten och så dokumentation och rapportering till beställaren. En annan viktig del av arbetet är ju samordning med beställaren och andra entreprenörer och ledandet av människor på arbetsplatsen. Aamulla, niin kuin tässä Kajaanisollahan, niin hotellilta joskus 5 noustahan ja aamupalalle. Sitten tänne työmaakoppiin vähän ennen kuin työt alkaa, vähän kuvia ja onko jotakin muutoksia tullut kuviin tai jotain. Ja sitten perustyömaakierros kaivinkonekuskilta vähän kysellä, onko kaikki kunnos ja asentajilla tarpeeksi töitä ja tämmöiset työt starttiin niin sanotusti aamusta. Ja sitten siinähän tulee kaikkia kuvia, täällä on paljon muutoksia kuville, niin siinä se peruspäivä melkein meneekin sitten tietokoneella ja kentällä. Nu under vintern så har jag haft 2 stora rörprojekt, eller ett större och ett lite mindre i Kokkola. Och nu för tillfället så är jag i Essö på ett brobygge. Så har jag ett brobygge i Karleby och så bygger vi den här idrottsgården i Karleby. Sundström satsar mycket på personalen, ser sin personal. Man har möjlighet att ta ansvar och utvecklas. Och så på Sundström så har jag jättebra kollegor. Saa niinku kehittyä. Että niinku itsekin tulin Sundströmille asentajaksi ja sain mahdollisuuden kehittyä työjohtajaksi ja sitä kautta päästiin eteenpäin, että yleinen ilmapiiri tosi hyvä. Se on niinku ykkönen.